Vatten är källan till allt liv, men också en rot till krig och konflikter. Växternas rötters vattensökande kan också bli en källa till konflikter. Vi ska göra en resa i Västergötland och besöka 4 städer och se på 4 vattentorn. Det låter som en ritual för en midsommarkväll, men jag försäkrar att det är inte något som ska plockas med och läggas under kudden ikväll. Inte heller ska det drömmas om varken vattentorn, städer eller eventuella framtida partners. Nu reser vi. Vi börjar i Skara. Skara är ju en ganska platt stad och då syns höga landmärken så mycket tydligare. Domkyrkan syns ju väl, liksom det gamla vattentornet av kalksten som byggdes 1898 med Hans Hedlund som arkitekt, även om Ernst Thorulf är den verkliga arkitekten. Det var Ernst Thorulf som gav tornet en fasad av röd och grå kalksten från närliggande Gössäter och Bjällum, och inte en fasad av tegel som det från början var tänkt. 52 meter högt är det. Jag har även en närproducerad cistern byggd i Forsvik, och den sattes faktiskt samman på plats i tornet och rymmer 300 kubikmeter. Och tornet, det levererade vatten till stadens alla vattenkranar och ledningar fram till 1964 då ett nytt vattentorn stod klart. Idag är vattentornet byggnadsminne. Tänk vad vackert det ligger här i parken och vilken fasad med årtalet och vapensköldarna. Moderniteter som ett vattentorn, det fick kosta när det här tornet byggdes. Och tornets översta del, det blickar ner på oss, nästan som en försvarsanläggning från medeltiden. Det känns nästan som att man skulle kunna bli beskjuten av pilar från tornet om man går under detta. Ernst Thorulf, han byggde även vattentornet i Lidköping. Det ligger ju väldigt vackert här, lite majestätiskt bakom det gamla tingshuset. Tornet det byggdes vid förra sekelskiftet under åren 1899 till 1902. Det krävdes över 1000 pålar för att kunna förankra tornet i berggrunden. Lidköpingsleran är ju berömd. Även i Lidköping blev det kalksten som användes som material. Över 920 ton. Kalksten som kom från Kinnekulle, från Råbäcks mekaniska stenhuggeri. En enorm order för stenhuggeri. Tornet, det såg till att Lidköpingsborna dagligen fick friskt vatten ända fram till 1967. Även här får man en känsla av medeltid. De små fyrkantiga tornen runt kärntornet ger en känsla av en medeltida borg. Notera även denna pampiga entré och dekoren på fasaden. En borg är detta som inte riktigt vill bli fotograferad då lövverket gör sitt bästa för att maskera borgen. Som om det hade velat skydda den mot senare tiders ondskefulla rivningsblickar. I Vänersborg finns detta mäktiga vattentorn. Den första etappen i byggandet av tornet stod klar, som vi kan se på årtalet över dess ingång, 1882. Det var då August Krüger som var arkitekten bakom tornet. Och 1911 var den andra etappen klar och tornet hade nu blivit 43 meter. Det är en mäktig upplevelse att stå intill ett vattentorn som detta, beläget i närheten av Vänersborgs museum. Ett museum över hur ett museum på 1800-talet kunde se ut. Men vattentornets port, den är väl förseglad. Men murgrönan gör ändå försök att leta sig upp för dess väggar. Och även genom fogarna sakta försvaga muren. Brandtrappan letar sig inte upp till toppen dock.
Jag undrar vilken nytta den gör som den nu ser ut. Tornet var i alla fall vattentorn till 1960. Och kanske blir det en dag hotellrum här i tornet. I Trollhättan, nära högskolan, finns detta vattentorn från 1909. Erik Josefsson ritade detta tegeltorn, som idag inrymmer 9 lägenheter på tornets 11 våningar. Entrén är trevlig och ombonad med blommor och det finns hiss i tornet. Undrar om denna drivs med el från Olidans kraftverk, som ju i Trollhättan är jämnårigt med tornet. Vatten är ju inte bara roten till allt liv, utan även källan till mycket av Sveriges elproduktion. Vi får i vilket fall hoppas att det inte går troll i tornets hiss, då detta vore en aning besvärligt, även om vi trots allt befinner oss i Trollhättan. Ta nu och slå upp ett stort glas vatten, smaka på det och fundera också på hur just detta vatten har kommit till just din vattenkran.